Sådär, då var det dags för nästa äventyr och nästa natt under bar himmel. Och den här gången är det ingen mindre än Rachel, Yoga Girl, som ska gästa. Och hon har med sig en överraskning. Hon har med sig sin lilla dotter, Lea Luna, som är 4 år. Så det här är både första gången som det är 2 gäster och det är också första gången som jag har med mig ett litet barn på ett av de här äventyren. Lea är världens coolaste tjej. Jag har träffat henne några gånger tidigare. Och ja, men hon är superhärlig. Vi ska gå in i Tyresta nationalpark. Och det är en av mina absoluta favoritskogar här i Stockholmsområdet. Och ni hänger med. Där, vad tror du det står? Jag kan se hur det ligger här. Och där. Nej men titta vad fint. Nu har Rachel och Lea Luna kommit. Hej! Hej! Vi var på fel sida av nationalparken. Ja, jag fick en tour av södra parken. Den var jättefin. Var den det? Mm. Synd att det inte var dit vi skulle. Men vi var så nära varandra. Det var bara en bom i vägen. En bom. Ja. Men nu ska vi bege oss in i skogen. Får vi se vad vi ser för djur. Är du redo? Inte så redo. Där finns en skylt. Vad är det på den skylten? Är det rätt väg? Vilken tur att vi har dig. Vilken stor rotvälta. Helt otroligt. Det är 2 träd, det är därför det är så stort. Det är en grön skylt där. Är det en grön skylt där? Spring och visa oss. Ja, vi har vår egen lilla vägvisare här. Som guidar oss i urskogen. Där! Vad bra, Lea! Tada! Nu då? Ser du någon sjö? Ser du något vatten? Jag ser vatten! Åh, så mysigt! Var ska jag sova då? Ja. Vi behöver hitta någon plats. Jag vet var ska vi sova. Så taggad. Vi ska sova här uppe. Ska vi Ja. sova där uppe? Ja. Nu är vi framme i Tyresta nationalpark vid Stensjön. Och det är dags för lite snacktime innan vi lagar mat, eller hur? Alltså, vi har med oss så mycket mat. Vi har maskroshonung, Oj, vi har rabarbersylt, wow, vi har matcha-te, oj. vi har en citron. Lea, vill du prova? Vill du hjälpa? Ska jag hålla ditt kex? Ja, jättebra. Och sen tänder du på den. Oj. Oj, En till. en gång till. Gör det tillsammans. Inte. Jo. Det är svårare med 2 Det är faktiskt. svårare med 2. Okej. Yay. And throw it. Throw it. Bra! Nu har vi en eldparty. Nu har vi ett eldparty. En eldfest. Ja, var ska jag sova? Du kan sova där. Ja, det är bra. Men det behöver vara lite längre mellan träden. Nu vet jag var du ska sova. Mm. Du ska sova här. Det är perfekt. Det är perfekt. Kolla vilken utsikt. Vad tycker du? Sjön visst är den vacker? Ja. Ska det bli kul att sova ute i skogen? Mhm. Var ska du sova någonstans då? Ska vi se om det börjar bli vattnet. Det kokar. Det kokar. Fancy glas. Skål. Skål. Nu är vi framme. Handtaget lossnar. Och lite jord på. Men den kan man skölja. Det blir lite lägerkrydda. Perfekt. Wow!
Det här luktar gott. Det luktar jättegott. Hur smakar det? Alltså, det här var så gott. Var det bra? Så enkelt och så gott. Vad kul att ni är här. Tack för inbjudan. Kul att vi fick till det. Mm. Det kändes som att vi till och med in i det sista höll på att åka ifrån varandra. Vet du vad det är för dag idag? Nej. Det är fredag. What? Tror du det finns lite godis till dig då? Ja. Jag tror att djuren har gömt sig godis. Djuren har gömt godis till dig. Jag tror jag ska längta efter den. Det tror jag också. Gå och leta lite du efter godis. Håller du där på andra sidan? Ja. Var kan den vara? Kan den vara där? Nej. Jag hörde att det skulle finnas ett ihåligt träd med godis där björnen hade lämnat godis till dig. Men du måste kanske kika lite mer. Är det godis? What? Va? Vem har lämnat det där? Är det... Det var jag som lämnade där. Var det björnen? Var det björnen? Har du några utbildningar som du har på gång? Alltså jag har tagit så mycket kurser. Det var någonting jag verkligen tyckte om med pandemin. Jag började ta jättemycket kurser och utbildningar. Och jag började med bara en så här yogagrej jag velat göra jättelänge men inte haft tid för. Vad var det då? En kundalini-training jag alltid velat göra. Online då? Sen gjorde jag en inredningskurs med en tjejkompis till mig som startade en kurs online som kallas Where Spirit Meets Space. Hur man får sitt yttre i sitt hem och reflektera det inre. Och hur det inre ska reflektera hemmet och det ska reflektera vad man vill se för värld. En sån här spirituell, mycket feng shui och sånt liksom, kring hemmet. Det var gjorde om hela huset, alltså det var så kul. Nej, men jag gillar det här, alltså det online. Just att det har varit så svårt för mig att komma iväg. För att allt har varit så, vi har alltid retreats, vi har alltid grejer. Vi är på Aruba, det är långt bort. Så nu när saker är online är det liksom... Nej. Jag såg något ritat på den där scenen. Ska vi gå och kolla? Okej. Ni kan gå och kika på den. Så chillar jag här. Nu ska vi gå och kika på någonting. Det är ritat på en sten. Ah. Vad tror du att det är för någonting? I think maybe you gotta take a photo of. Yeah. Ser du här? Ja. Här är det lite som svamp, så lite mossa. Det här kan vara fågelbajs eller mossa. Vi kan leka en kurragömma och sen badar vi. Ja, det Okej. räknar jag gömmer sig. Okej. Okej, jag gömmer mig också. Ja. 1, 2, 10. Nu kommer jag! Vart kan de vara? Är det en fågel här borta? Ah! Det är en liten björn. Om vi är tysta kanske vi hör. Nej! Jag som gömde... Ja, romställe. Ja, det var ett bra gömställe. Det här var lite annat än ett isbad. Det här var ju typ som ett badkar. Alltså det är varmare i vattnet än i luften. Det är varmare, ja. Nu ska jag och Lia hämta lite ved till kvällselden. Och Lia är bra att ha med när man är ute och går på tur för hon hittar vägen. Eller hur? Ja. Tada! Now we can do popcorn. You hear it? Yeah, here. Look, look, look!
That's a lot of popcorn. I did not know that we would get that much. No, it was a little bit too much. Alltså så här mycket popcorn, det där var ju typ en dröm. Och se att det bara flyter över, det är liksom sånt Det blir mycket. man inte tror kommer ske. God, va? Jättegott. Bästa popcornen du någonsin ätit? Ja. I agree. Gud vad söt den är. Alltså hon är bäst. Hon har typ rätt länge varit alltså en person man gillar att hänga med. Det är ju inte alla barn som är, Nej. Nej, hon som är är... softa och så här roliga att prata med. Och Nej. hon är skitsocial. Hon har inget filter, ingen skam, ingen liksom... Vi gick till en lekpark vid Vallalavägen. Då hade de så här Korpens fotbollslag, hade en träning där. Och hon bara, mamma, fotboll! Så kutar in på plan, tar bollen. Och alla de här vuxna männen bara, Mitt i matchen. Mitt i träningsmatchen. Ja, okej. Och så börjar de spela med henne. Hon är liksom Ska vi nära till ta vattnet. lite promenad? Ska vi ta en promenad? Ja. Mitt i natten? Ja. Men det är mitt i natten. Ser du inte att solen har gått ner? Nej. Nej. I want to do a song for you to see it. Okej. Game up when you bring my name up. They gon' say I came up. They gon' say I changed up. Step my game up when you bring my name up. Jonas, I think you should join this dance. Can you teach him? Game up when you bring my name up. They gon' say I came up. They gon' say I changed up. Step my game up when you bring my name up. They gon' say I came up. Nu ska vi gå och hämta lite vatten från sjön. Vad tycker du om sovplatsen här då, Lia? Här ska ni sova i natt. Ja. Känns det bra? Ja, men jag tror att du ska sova här nere. Var ska du sova? Jag ska sova där uppe. Varför vill du sova ensam? För att jag vill vara ensam. Okej, du får det om du vill. See the moon? Precis, a half moon. It's a half moon. Is water coming? Ja, what is coming? What? Oj, Lea! Alltså Lea, det här är så mycket vatten. Vad duktig du är, tack. Okej, jättegott. Japp, japp, japp. Gurko! Hörru, ska vi säga godnatt? Oj! Godnatt, Lia. Godnatt. Så gott. Vi har en kram. Du vill ha en kram? Det är med, Lia. Så gott. Vad kul att du följde med till skogen. Vi ses imorgon. Hörru Lea, när du vaknar 4:00 på morgonen, vem ska du väcka då? Jag ska väcka den där killen. Och vem ska få sova länge? Mamma. Ja! Godnatt! Sådär, då är det dags att sova. Både Rachel och Lea-Luna är helt fantastiska att ha med här i skogen. Men det har också varit att hinna med att filma allt. För Lea, hon vill visa grejer och hon vill upptäcka saker. Och ja, det är superhärligt. Så jag hoppas att vi har fått med lite härliga bilder. Kanske lite härliga tips på vad man kan göra när man är ute och går med barn. Ja, nu ska jag krypa ner i min lilla hängmatta. Vi ses imorgon. Sov så gott. God morgon. Nu
låter det som att Rachel och Leia kanske har vaknat till där borta i tältet. Vi ska kolla. God morgon, Leia. God morgon. Hej. Har du sovit gott? Dricker ni citronvatten varje morgon? Every day. Morning water kallar vi det. Skål! Skål. Skål! Cold. Ska vi köra en liten frågestund? Bränna av några frågor. Vi kör. Levenhausen undrar, när var din första aha-upplevelse med yogan? Jag hade ingen sån här... Vissa människor har ju första gången de yogar har de sin sån här... Nej, men som en fräls, liksom, att yoga förändrar mitt liv efter första gången. Jag hade det inte så. Utan det var någonting som jag kände... Jag mådde bra av, så gjorde jag lite mer och så gjorde jag lite mer och så gjorde jag lite mer och så långsamt förändrade mitt liv. Liksom. Det var ingen aha, det var en Exakt. Nej, men sen kan jag minnas liksom när jag känslan att kunna vara kraftfull i kroppen. För jag kände mig alltid så ömtålig när jag var liten. Jag hade ont i ryggen eller så. Det har jag ju fortfarande. Men jag kände alltid att, som att kroppen var lite... som att jag inte var stark. Som att jag var tvungen att vara försiktig med kroppen. Och yogan, sådana aha-upplevelser hade jag när jag kände att gud, nej men jag är ju jättestark. Jag kan göra en massa saker i kroppen. Och det var nog mer en så här, aha! Men har du haft någon aha-upplevelse alltså, på senare dagar i yogan? Jag kan ha aha-upplevelser kring yamas och niyamas och hur jag lever livet och det jag liksom värderar livet kring och det som är stöttepelarna som jag liksom verkligen vill leva efter. Men det är för att jag är gammal och vis nu. Det är häftigt när man inser att yogan var alltid där, tycker jag. Inte bara det saker man lär sig, men det är sånt som man har känt hela livet att det här är rätt. Mia Marie Johansson undrar, kan du skilja på ryggont som beror på stress eller fysisk orsak? Tips på olika övningar beroende på ursprung. Alltså jag kan själv känna känslan i kroppen från hur det uppstår. Så kan jag känna att nu börjar jag få ont för att jag är stressad eller jag är pressad. Men sen där det sätter sig i kroppen och känslan är samma sak. Det är som att, i alla fall för mig, jag har mina svaga punkter och när antingen jag gör något dumt fysiskt, alltså jag går och bär skitmycket tunga grejer utan att ha bra form, eller om det är för att jag har stressat långsamt men länge, så får jag ont på samma sätt på samma plats. Istället för att så här, nu har jag ont, nu måste jag göra grejer som ska gå in här, då tänker jag mer, nej men nu måste jag röra mig överlag mer med hela kroppen. Då kan jag skaka eller gå ut på en promenad eller ta en dag ledigt eller gå ut i naturen eller göra någonting som inte relaterar kring smärtan så. Och det hjälper alltid. Simply Living Hanna Hanil undrar, hur är det att vara så öppen om sitt liv med en så stor publik? Jag är nog ganska naturligt, ganska ofiltrerad och öppen och ärlig. Och jag föredrar när det är på riktigt. Eller, alltså, jag är väldigt privat i det privata. Alltså, om vi går på stan och någon tar kort på mig, det händer ibland, då blir jag skitförbannad. Alltså, då kan jag gå fram och vara arg och säga hej, vill du ta kort på mig får du fråga först. Och då blir de så här, förlåt jag vågade inte. Jag säger, men det är okej. Och så skrattar vi och så tar vi en ordentlig bild. Och ett tag tyckte jag det var så jobbigt så att jag ville typ inte gå. Jag ville inte gå yoga på yogastudios. Jag ville inte röra mig i såna här yogacirklar för att jag vill gärna vara privat i min egen yoga practice liksom. Nu jag delar inte med mig av så mycket längre. Jag brukade dela hela tiden. Så nu kan jag ta flera dagar utan att säga någonting och inte känna att jag måste liksom. Det är mer en sidan av grej än livet. Det är ju inte livet. Alltså, det ser ju ut som livet för det är det man delar med sig av. Men det är en sån liten bit. Liksom. Johanna Schröder, hon vill jättegärna veta mer om dina
teceremonier. Vad roligt! Mm. Jag pratar inte så mycket om teceremonier för att jag vet inte riktigt hur jag ska artikulera vad det är jag gör och varför det är så viktigt. Nej. Det är jättemånga människor som undrar och vill veta. Men jag har en telärare som har en livstid av erfarenhet inom te genom Zen, Bhakti och indigenous lineage. Alltså te som en växt, är en medicinsk växt, precis som att du skulle typ ta ayahuasca eller peyote eller någonting sånt. Fast en väldigt, väldigt, väldigt mjuk och sårbar och det öppnar hjärtat på ett jättefint sätt man kan göra varje dag istället för en sån här sätta sig i ceremoni en gång om året och preppa för det och att det är en sån här överväldigande grej. Men sen själva ritualen det är en väldigt liksom strukturerad ram för, men nästan som att asanan inom yogan är så här, du gör samma saker varje gång, du vet vad positionerna är, det skapar en struktur så att du kan hitta närvaro där. Det handlar inte så mycket om själva vilken position gör du och hur exakt ser den ut. Det handlar mer om hur närvarande är du inom den stunden. Liksom. Och samma sak i teceremoni, då har du väldigt specifika 1000 små rörelser med händerna och saker du gör i ceremonin som skapar en ram för närvaro. Ska vi ta en promenad och kolla efter björnar? Ja. Ska vi äta pannkakor sen? Hitåt. Nu ska Lea ta med oss på björnsafari. Ska vi se om vi har tur. Oj, och här ska vi gå över en liten bro, vad roligt. Vet du vad, vet du hur mycket skog det finns här? Det finns så mycket skog så vi kan gå och vi kommer nog aldrig se hela skogen. Oj! Ska vi ropa god morgon till björnarna? Ja. God morgon björnarna! God morgon, björnarna! Tror du de hörde oss? Nu är de i alla fall vakna, björnarna. Nu är det dags för lite frukost. Frukost! Och vad ska det bli för någonting? Jag ska bara blåbärpappa. Med våra egna pannkaksmix. Alltså det här är vårt egna matmärke. Så det är veganska, helt naturliga, ekologiska, utan tillsatser och världens godaste pannkakor. Och jag visste inte att de här var perfekta för att sova ute, men de är det. Man behöver bara vatten. Ja, det är perfekt. Men det är, vad står det? Det är oats, chickpea and plant-based protein. Ja, det är chiafrön och så är det ekologisk vanilj och massa gott. Det häftiga med kikärtsmjöl det är att det blir tjockare med tiden. Så man vill gärna låta den vila lite grann. Sen kan man använda mer vatten, då kan man göra svenska pannkakor. Och har man mindre vatten, som vi ska ha idag, så gör man tjockare smet och amerikanska pannkakor. De är lättare att vända i en sån här panna, tror jag. Ja. Vi har alltid ätit pannkakor, det är vår grej i familjen. Så jag visste att jag ville göra pannkakssmet som första produkt. Men sen testade vi typ 170 versioner av det här receptet. För att få till det perfekt med exakt rätt ingredienser och rätt konsistens och rätt perfekt smak. Och det tog jättelång tid. Men det är världens bästa pannkakor. Vi ska plocka blåbär, Lea. Till pannkakorna. Jag ska bara plocka lite till här först. Tack. Hittar ni någonting? Ja. Va? Är du säker? Wow! Så mycket blåbär! Vad har jag gjort? Ja, nu. Titta, en stor och en liten. Nu tänkte jag att vi ska göra en stekspade till Rachel. Ja, men. Kanske. Nu har vi maskroshonung från i våras. Gud, man kände på en gång när du tog av locket. Att det luktar.
Vad är maskroshonung för något? Alltså då plockar du maskrosor i typ en hel dag. Och sen precis när de är som öppna, mest öppna och jättemogna och fina. Och så på morgonen när de är liksom vakna och glada. Och sen plockar du bort bara de gula bladen, så inget grönt. Och sen förväller du dem, eller du häller på massa hett vatten och låter det stå och dra. Eller att det står i typ 2 dagar. Så du får världens liksom starkaste typ maskroste. Sen har du i socker och grejer. Men sen när det stelnar blir det liksom honungsaktigt. Ja, titta! Shit, den bästa hittills. Den bästa hittills. Den där ser ut som en... Som den nästan ska. Som den ska se ut. Wow! Alltså den där stekspaden. Mycket vill du ha? Ja, det där ser bra ut. Nu ska vi se. Nu ska jag provsmaka pannkakorna för första gången. Tillagade över öppen eld. Extra lägerkrydda. De är ju sjukt goda. Visst är de? Ja. Fröken 68. Nej, vad mysigt. Hon undrar, vad kännetecknar en bra yogini? Det finns inget som är bra eller dålig. I alla fall inte för mig inom yoga. Hela konceptet med att man kan vara bra på yoga är liksom, då har man redan lämnat yogan. Alltså yoga handlar om att föra samman. Så to yoke, to unite, union of body, mind, soul. Att du tar alla delar av dig själv och landar på en plats, att du hittar närvaro. Och sen har du alla stöttepelare och vägvisare inom yogans grenar som hjälper dig på vägen dit, som handlar om att man ska inte, icke-våld, du ska inte skada andra eller skada dig själv. Det finns mycket såna här tankar kring att man ska vara avancerad, då ska man kunna göra avancerade saker med kroppen, eller man ska se ut på ett visst sätt, eller du ska vara renlevnadsmänniska och smal och liksom, Och det stämmer inte alls överens. Nej. Utan jag tror man kan bäst mäta sin egen, hur har jag avancerat i min egen yoga? Hur är min förmåga att vara närvarande i svåra stunder? Och har jag blivit en snällare människa? Eller man spenderar mer tid och tänker på hur man kan liksom göra bra saker för andra människor eller för världen. Då tror jag att yogan funkar. Inte om du kan stå på huvudet liksom. Det har ingenting med det att göra. Klarar du det där? Oj! Snyggt hoppat! Hur länge har du bott utomlands nu? I 13 år. Jäklar. Ja, vad är typ det? mer, 14 år. Ja, sen jag var 19. Vad känns hemma? Känns det liksom Aruba hemma, eller känns det som att du kommer hem när du är här nu? Nej, jag har aldrig känt det. Varje gång jag kommer till Sverige så har jag inte känt mig hemma. Men jag brukar ofta känna så här att Sverige, men gud, här skulle jag aldrig kunna bo liksom. Det är för mörkt, det är för kallt. Jag resonerar inte med svenska livsstilen lika mycket. Nu fick jag en helt annan upplevelse bara. Jag tyckte att det var så fantastiskt. Allt känns så vackert nu. Det är, det är inte Sverige som har förändrats, det är ju jag. Självklart, Sverige är ju Sverige. Oj. Nu har vi snart packat ihop, men vi ska ta ett litet bad. Way, perfect. Let's go! Hej då skogen! Så, då är vi redo att lämna campet. Där vi har övernattat.
Och jag måste ändå säga att det har gått över förväntan. Vad tänkte du? Nej, men alltså, Hade du ett worst case scenario? jag hade ju räknat med att ett barn bryter ihop minst 2 gånger. Ja, men det brukar inte vara så. Vad hittar du? Skylten! Är vi på rätt väg? Ja. Duktigt! Yay! Det enda jag var orolig för var att hon inte skulle sova. Mm. Men det var jag som inte sov. Hur sov du då? Jag sov ingenting. Men det hade ingenting med skogen att göra, eller ingenting. Det var bara att jag låg och oroade mig att hon inte sov bra, att hon var kall, hon sparkade av sig sovsäcken. När vi gör det här nästa gång, då ska vi ha ett litet tält. Mm. Bara för känslan av att om hon rullar av sin lilla madrass, eller för mig skulle det kännas lite tryggare. För jag var rädd att hon skulle nästan rulla ut på berget. Liksom. För att hon var så fri. Ja. Och det var ju härligt, men det var svårare för mig att slappna av. Men man kan inte binda fast henne då? Tada! Woo! Woo! High five! Woo! Så, nu har vi kommit fram till bilarna. Lia har visat oss vägen och det gick väldigt bra. Hon hittade hela vägen fram. Bra jobbat, vägvisaren. Bra jobbat, vägvisaren! Va? Vad stolt jag är. Lia, hur kändes det att sova ute i skogen? Det var kul. Ja, tack för att ni ville följa med. Hej då! Tack för att vi fick vara med. Det här var jättekul. Hoppas Det gör vi igen, va? Ska ni göra Ja. det igen? Ja. Hej då! Hej då! Jag Hej vill då. trycka på ett knapp. Okej. Hej då! Hej då! Försiktigt, försiktigt, försiktigt! Hej då! God morgon, björnarna! God morgon, björnarna! Så, nu har Rachel och Lia åkt hem och vi har haft en fantastisk natt under bar himmel här i fina Tyresta nationalpark. Det blev över förväntan måste jag säga. Lia kämpade på hur bra som helst. Nej, men hon trivdes ju som fisken i vattnet i skogen. Och jag blev väldigt glad sen både Lia och Rachel sa att de absolut kommer göra om det här snart igen. Hoppas ni också blir sugna på att sticka ut och sova en natt under bar himmel och ta med er barnen. Nu ska jag köra hemåt. Ni får ha det så bra. Så ses vi snart på nya äventyr igen. Och det är 2 riktigt fina äventyr på gång här så ni får hålla ögon och öron öppna så ses vi snart. Hej då!